Kanske som ett KL. Ja. Trehjulingen vi har, va? Det är inte så ofta vi har trehjulingar. Men det här är ju en kabinenrolle på tyska, det vill säga en kabinskoter, det vill säga de som på den här tiden så när de här såldes som mest, det var en väldigt stor succé i Sverige, för här var ju vi trehjulingar, de var ju MC-bilar, det vill säga det var lättare att få MC-kort på 60-talet än bilkörkort, så de som inte kunde få bilkörkort av olika skäl, de kunde då sitta inomhus och köra. Så då blev de här typerna av MC-bilar väldigt populära tillsammans med Heinkel och BMW Z och Fulda Mobil och så. Men de klassas inte som bil då? MC-bil, det är ju en trehjulig MC. Okay. Så du kan ju köra på ett MC-kort, men idag som sagt har ju alla bilkörkort och kör trehjulig MC på bilkörkort. Men just den här anses ju den som den coolaste och tokigaste av alla MC-bilar, den högst värderade. Den mest känd också kanske. Ja, alla den är mest känd för i Sverige, det är att, ja, men det är en sån som Lasse Åberg körde i Sällskapsresan när de gifte sig. Ja, men du vet ju vilken bil det är. Ja. Men jag kan inte påminna mig att jag har sett en sån här i den här transparenta bubblan som tak, så att säga. Du har sett för få människor. Det har jag nog gjort, ja, då. För att det här var ju det vanligaste sättet. Och när de då gick sönder de här taken. Mm. Så fanns det fanns en cabriolet också, eller cabriolet coach. Mm. Och då är det väldigt lätt att ersätta det med tygtaket. Och det blir ju förhållandevis varmt inne i växthuset där, när man kör. Själv så kör jag ju Heinkel och trehjuling, den har ju en fyrtaktare. Det här är ju en tvåtaktare, så när man ska backa med den så får man stänga av motorn och så gör man den på en knapp så ändrar rotationsriktningen på motorn. Det kan man göra med en tvåtaktare. Så då kör man ju bakåt lika fort som du kör framåt. Men det är ingen överväxel på backväxeln? Nej, men du har ju fyra växlar bakåt på andra sidan. Så ja, det räcker ju en stund om man säger så. Det finns en bakväxel. Alltså, ja, backväxeln är ju... Du ändrar ju rotationsriktning på motorn. Ofta när du inte haft den. Heinkel inte har. Heinkel har backväxel. Är det? Absolut. Heinkel är mycket mer civiliserad. Men det är lite enkelt, bara lyfter den. Ja, den flyttar med, men den är ju fyrtaktare, så där sitter man bredvid varandra och kan prata med varandra. Här donar det mycket mer och sitter efter varandra. Så man får vad kan man köra i för hastighet utan att vara livrädd? I trivselfarten är väl i alla fall 70. Nej, men trivselfarten är 70, som 70-80. Ja. Jag har kört min Heinkel i 100 bakom en långtradarsläp som jag kände den som körde i luftsuget. Men det sägs att de gjorde 100, de där. Tvåtaktare är ju generellt lite piggare också i sin temperament. Men lagarna är 60-70. Jag brukar säga så här, om du kör vanliga gammelbilar på landsväg och du kan hålla 80 liksom i snitt kanske, så har du halverat, så kör du en MC-bil i 40 i snitt. Men det räcker ju att åka med och ha kul med. Så advanced med en ratt. Ja, det går inte att svänga annars. Som like en ja, eller en sån Tesla med upside down. Ja. Typ. Jag avslutar den, så är det så, de här MC-bilarna, Messerschmitt Heinkel var ju båda två flygplanstillverkare i kriget, och de fick ju inte tillverka krigsmaterial efteråt. Nej. Så Heinkel gjorde ju skotrar också. We remember that. Yes, I remember. I remember it. No, I don't, men jag har läst på. Tresitsiga. Tvåsitsiga. Två. En förare och... Den här är tvåsitsig. Två.